Hej allihopa, idag är vi tillbaka med en ny astrologivideo och idag ska vi prata om hur solen påverkar dig i jungfruns tecken. Så missa inte detta, och för dig som har hittat hit så betyder det väldigt mycket om du trycker på gilla-knappen och prenumererar så att vi kan nå ut till fler med det vi gör. Vi ses snart. Så där, ja, just nu så befinner sig solen i jungfruns tecken. Så det innebär att det kan vara så att du fyller år den närmsta tiden, eller att du fyller år i alla fall den här månaden. Och det är ju så här att solen går runt zodiaken på ett års tid. Och solen stannar ungefär runt en månad i varje tecken, och just nu så befinner sig solen i jungfrun nu. Och är det så att du kanske är jungfru som soltecken, eller att du har jungfrun i ascendenten, så, eller månen i ascendenten, eller månen i jungfrun, så kan det här såklart påverka dig väldigt, väldigt mycket. Men det är ju så att även om du inte har det, så finns ju jungfrun någonstans på din karta, så att alla kommer påverkas av att solen befinner sig i jungfrun just nu. Så att det handlar mycket om att titta på var befinner sig jungfrun i din karta, att titta på vilket hus det ligger i, att titta på vilka planeter som kanske finns där, så att du skapar en bild av hur det här påverkar dig just nu. Och vad man kan säga är att solen lyser upp eller highlightar det tecknet som den är i. Och i och med att det är ungefär under en månads tid, så kommer det här vara en månad där solen lyser lite extra starkt på teman just som är kopplat med jungfrun. Så det lyser upp, det tar fram, och det kan vara både positiva saker, det kan vara att det förstärker de här olika teman som är kopplade till jungfrun, men det kan också vara att det kanske lyfter fram, lyser lite på de här delarna som vi kanske har lite svårt för eller utmaningar kring. Och jungfrun är ett feminint jordtecken, och det står bland annat för detaljer, det står för service, det står för lite mer jordade saker i praktiken, praktiska saker överlag. Det står också för kommunikation och att skapa ordning och perfektion, kan man säga, i tillvaron. Ordning och reda. Mm. Precis, ordning och reda. Så titta på om du kan, om det är så att du vet hur din karta ser ut. Vissa av er kanske inte vet hur er födelsekarta ser ut. Vissa av er kanske vet lite mer. Ni kanske vet hur husen är uppbyggda och vad ni har för planeter. Så om du har möjlighet, så titta på var jungfrun ligger och vad som finns där. Det kommer också finnas en beskrivning här under hur du går in och tar fram din födelsekarta. Så, precis. Precis. Jag ska bara säga det. Det finns inga negativa kartor, och inte direkt man kan säga en positiv karta, utan det är beroende på hur du är i situationen med lågfrekvent eller högfrekvent energi i dig själv, hur det här kommer att te sig. Så ju mer du jobbar på dig själv, så kan du få tecken, planeter och hus att jobba till din fördel. Så det finns absolut hopp för alla personer. Det finns inte där man ibland läser och du är det tecknet och du har den ascendenten och wow, då är allt ordnat, eller precis tvärtom, utan det här kommer att falla på plats för just dig när du tar tag i det här. Och sen är det också det att jungfrun från det här tecknet du är huset det ligger i, så kommer det också vara kopplat till ofta aspekter i andra hus och tecken, vilket gör att det kan hända jättemycket runt hela din zodiac på det här sättet. Så det är en fantastisk redskap att titta på. Och jungfrun då är kopplad med vår feminina energi. Det är väldigt fint, man har en feminin energi som är jordande. Och den är drivande, så att det händer saker, man jobbar framåt, och det finns en ibland den kan bli en överdrift till perfektion, men det är väldigt drivande framåt. Däremot är den rörlig, så det ibland kan det vara så wow, och så börjar den röra sig i en annan riktning. Och det är ofta att den påverkar av den maskulina energin i samhället. Vi har ju haft i tusentals år, kanske tiotusentals år, väldigt mycket dominerande maskulin energi i samhället.
man kan säga patriarket och sådana saker. Och ibland är det så att jungfruns energi har inte fått komma fram. Men det är väldigt, väldigt viktigt att man får den här lugnet och tryggheten bort från distraktioner och verkligen använder den här jordenergin för att få komma i kontakt med att göra det här vardagliga. För att annars är alltid någon annanstans är det bättre, men just nu jobbar vi med det vardagliga, vi tar tag i saker, vi går ett steg framåt, en för en. Och det här kan låta, jo men det här är enkelt. För vissa människor är det här busenkelt, för andra människor, ofta gamla själar, starseeds, högkänsliga, så är det här en kamp varje dag att få vardagen att fungera. Bara göra vardagliga saker. Det kan vara någon här en dag jag talade med, hon hade svårt bara att gå till affären och dra kreditkortet i kassan. Och det är en person som ändå har så mycket kvaliteter för övrigt. Och det innebär att bara hon behöver gå ner och jorda sig och komma in i den här naturliga energin med jungfrun. Och det är ju så att när man tar tag i saker med jungfrun, då kan man också få väldigt mycket balans i vissa områden. Och det är ofta det praktiska, så att det kan vara saker som har att göra med dagliga rutiner, det kan ha att göra med hälsa. Och är det så att vi inte tar hand om det här dagliga, kanske inte borsta tänderna, kanske inte tar tag i hur vi äter och tittar på sådana saker, utan vi är helt fria i det där och tänker inte på rutiner överhuvudtaget, då kommer det ha konsekvenser. Så låt bara jungfrun jorda ordentligt och till exempel ta en promenad ut i skogen, att ha det som rutin i alla fall ett par gånger i veckan, så kommer jungfrun verkligen hjälpa er få den här jorden igen. Inom varje tecken finns det också saker vi behöver titta på, och i det här tecknet som sagt är det att man jobbar mycket framåt med detaljer. Ibland kan det bli väldigt detaljstyrt, väldigt perfektionistisk och kontrollerande. Och det är vissa kombinationer av olika aspekter och planeter som kan skapa det här speciellt. Och känner du att du ligger åt det hållet, så är det väldigt viktigt för dig att titta på vad kan du göra med jungfrun här, så att den blir, att jungfrun blir lugnare, att den jobbar framåt lugnt men inte har det här. Det måste vara precis på exakt ett speciellt sätt. Då har vi ofta saker vi behöver läka som är väldigt lågfrekventa inom oss. Och viktigt att hitta den här balansen, att göra saker men inte fastna i det. Och som sagt, det är ett rörligt tecken. Så att använda den här rörligheten också, att inte fastna i den här kontrollen utan gå vidare. Och det är ju så här, när vi har den här kontrollen som många av oss kanske har kämpat med. När vi släpper den så kommer det upp en obehagskänsla, för det är någonting vi behöver, eller försöka kontrollera. Men när vi har upplevt den så märker vi att det är helt ofarligt, så kan vi gå vidare. Så när man släpper kontrollen och jobbar framåt, då blir jungfrun ett otroligt stöd istället för hinder i din tillvaro. Och jungfrun är som sagt kopplat med hälsan. Och känner du att du har en mängd olika hälsoproblem, så kan det vara antingen att du behöver titta på vad behöver jag skapa för rutiner för att skapa hälsa. Och för vissa av er är precis tvärtom. Vad har jag för överdrivna saker? Det kan vara att man är hypokondisk, vad det än är, att bara skapa kontroll. Vad behöver jag släppa för att få balans med hälsan? Så det är alltid två aspekter man tittar. Man tittar på överdrivet eller för lite. Och när man får balans så här, då går man igenom alla hus och alla tecken och planeterna och skapar sin egen balans. Och då blir det här riktigt bra. Precis. Och som sagt, solen ligger där nu och solen lyfter fram det som finns där. Och är det så att du, vi ser att du har din sol i jungfrun, du kanske bara har solen där, så det innebär att det är ditt stjärntecken, ditt soltecken. Så det visar att det här är mycket av din inre kärna. Så då kanske det är så att du just nu känner ett behov av att verkligen lyfta fram den här kärnan lite mer, att vara dig själv, att visa vem du är, att gå in mer i den här energin nu när solen ligger här och lyser. Är det så att du kanske har Merkurius här, så kanske det visar Merkurius står för kommunikation, tankeprocesser, att kommunicera med människor, också att kommunicera med sig själv. Så det kanske visar att du
är en person som tycker om att kommunicera mycket kring just detaljer, praktiska vardagliga saker. Du kanske är en person som tycker om att verkligen bryta ner saker på detaljnivå när du pratar, som är väldigt bra på att se detaljer i konversationer, att se bakom det som andra ser och så vidare. Är det så att du har Venus här, så kanske det är så att du dras till andra personer som är lite åt den här jordande feminina energin. Det kanske är så att du dras till personer som har mycket av den här jordande energin och som är mycket för det här med praktiska saker i vardagen, hälsa, service och så vidare. Så allting beror lite på vad du har där. Men som sagt, även om du inte har några planeter här, så ligger ändå jungfrun i ett hus på din karta. Så titta på vilket hus det ligger i. Beroende på vilket hus som ligger där, så visar det också inom vilket område som vi uttrycker den här energin av jungfrun då, helt enkelt. Så jungfrun är tecknet för ordning. Och det kan låta väldigt negativt på många sätt. Men jungfrun är här för att skapa ordning ur kaos, vilket är många gånger extremt, extremt positivt. Och tittar vi på andra sidan kartan, mitt emot jungfrun, så ligger fiskarna. Och det är ju så att zodiaken är alltid uppbyggd kring motsatta tecken och polariteter. Så fiskarna är ett tecken som är tvärtom. Det är ganska gränslöst, det är ganska flytande, det kan nästan vara lite flummigt. Det finns liksom inte riktigt några tydliga gränser. Många som har mycket fiskarna kan känna att de kanske är lite överallt. Det finns ingen tydlig struktur. Medan jungfrun mittemot är åt andra hållet. Det är det här tecknet som skapar struktur, ordning och som styr upp saker. Så det behövs, vi behöver ju ha alla delarna, och vi har ju alla delarna inom oss i den här kartan. Men ibland kan det vara så att vi behöver gå in mer i den här energin, just som Hans också sa, i jungfrun, och faktiskt skapa ordning. Det kanske inte alltid är meningen att vi hela tiden bara ska sväva runt i det blå, utan vi ska skapa struktur, vi ska bygga saker, vi ska använda den här jordenergin för att ta oss framåt på ett strukturerat sätt. Och det här tecknet är också förknippat, eller det är kopplat med arketyper som the worker, the healer, the servant. Och bakåt i tiden så kopplar man också ihop det här tecknet väldigt mycket med slaveri. Och det är ingenting som vi alls tänker att det är kopplat med idag. Det är ju så att astrologin är skapad för väldigt lång tid tillbaka. Allting förändras, och vi tycker det är extremt viktigt att man också omskapar astrologin utifrån hur vi lever idag 2022. Men tillbaka i tiden så är det kopplat mycket med det här att jobba, att serva, att tjäna andra, också slaveri och så vidare. Och om man ska översätta det lite idag, så är det många som har just tendenser till att kanske jobba på lite för mycket. Det finns ofta, har man starkt i jungfrun i kartan, exempelvis att man har solen här, eller att man har det här som ascendenttecken, eller att man har mycket planeter i jungfrun, så är det ofta personer som är väldigt, väldigt arbetsamma och som är väldigt disciplinerade och som kan riskera att bränna ut sig, därför att man gör väldigt mycket och man vill kanske serva andra, man vill ge service till andra, man vill hjälpa andra. Så det här är en väldigt positiv energi, och man ska använda energin på ett positivt sätt så att det skapas balans för dig och andra människor. Så alla tecken har sin lägre energi och högre energi, så här gäller det att skapa balans inom sig själv. Om vi ska ta några exempel på jungfrun och hus, så kan vi ta om exempelvis jungfrun ligger i tredje huset på din karta. Då har vi jungfrun, och så har vi tredje huset som står för kommunikation, det står för att kommunicera med andra människor, det står också för utbildning, lärande, tankemässiga processer, och det kan också stå för relation med syskon exempelvis. Det kan också stå för fler saker, men vi väljer de sakerna här. Så det här kan innebära nu när solen ligger på här att det finns kanske ett stort behov eller en längtan av att lära sig saker, att kanske gå en utbildning eller att faktiskt lära ut saker, att kanske använda sin kommunikation för att hjälpa andra människor i den här energin av jungfrun. Så
allting som rör det temat i tredje huset lyfts fram lite extra mycket nu då när solen ligger på här. Och tar vi exempelvis tionde huset som är så för karriär, jobb, livsväg. Det kan också stå för hur vi manifesterar saker i det yttre och hur vi, ska se vad heter på svenska, på engelska public reputation. Mm. Så om vi säger att solen ligger här och du har jungfrun i tionde huset, så kanske det här innebär att det just nu är ett väldigt bra tillfälle att göra saker som rör jobbet. Det kanske är att fatta beslut inom jobbet, det kanske är att byta jobb eller att utveckla saker i sitt jobb. Det kanske är att fundera på om man vill vara kvar på ett visst jobb eller utveckla vissa delar inom det du gör. Så att då ges, man kan säga att man får en liten extra energi, energitillförsel. Boost kanske? Boost, energiboost. Boost, vi kör boost. Ibland är astrologin lite lättare på engelska. Det är vissa ord är lite svårare att översätta ibland, men energiboost är väldigt bra. Så precis, se det som att det blir en liten energiboost i det huset nu som jungfrun är kopplat med. Ja, jag vill säga det att ibland kan man ju titta på, men jag känner inte igen mig jungfrun i en fast och jungfruns tecken. Det handlar väldigt mycket om det här också med hus. Så att det är inte bara så enkelt om man tittar på en allmän information om jungfrun, man läser någon spalt någonstans, men det här stämmer inte på mig. Utan det handlar väldigt mycket om tecknet och huset och sen också hur planeterna är där. Och hur du har hanterat det här i livet. Så att ge inte upp på dig själv om du känner att det här stämmer inte alls. Vi har många som har skrivit det bland i kommentarsfältet. Ja, men jag är det men jag känner inte att jag är det. Och det är ofta det för att då ligger det saker som man behöver lyfta upp. Och det påverkas jättemycket av de olika husen. Så det är väldigt viktigt. I mitt fall så ligger jungfrun, jag har det andra huset som har att göra med självvärde och ekonomi. Så att då tittar jag väldigt mycket på hur jungfrun påverkar mig där, hur jag ska jobba mig framåt på det här sättet. Och jungfrun är väldigt praktiskt lagd, så jungfrun lämpar sig så självklart, kan man ha alla typer av yrken, men väldigt, väldigt bra för att hjälpa människor väldigt mycket, bland annat inom sjukvården, det kan vara andra typer av yrken som är väldigt lämpade för att man har en praktiskt hjälpande hand, medan fiskarna kanske är mer på djupet. Men det är väldigt generellt sagt och det kan båda två kan självklart hjälpa på det andra sättet också. Men det som är, ofta är praktiskt och sen det andra är mer inre. Men titta på var jungfrun finns och som sagt den finns för alla personer. Så alla de här tecknen är jätteviktiga. Så i mitt fall då jungfrun med andra huset och titta väldigt mycket på självvärde. Och för att skapa då ekonomi, inte titta på pengar utan titta på självvärde som skapar ekonomi. Så man bygger upp det här inifrån, så det är ett väldigt bra sätt att skapa. Att man inte tittar på yttre värden utan hur man förändrar framförallt det inre. Och när man gör det så ändrar det i praktisk form. Och sen också titta fram, solen kommer ändra på sig så att den kommer ha en startsträcka. Gå in i jungfrun och sen på slutet. Och det kan ändra lite. Ibland är det initierande energi. Och sen är det mer en energi av att man är i det. Och sen en avslutande energi. Och så är det med alla tecken och hus. Så det är bra att titta på det. Liksom var den befinner sig. Och nu är den ju i, ja, ganska mycket i mitten skulle jag säga. Så då är det liksom, använd det här ordentligt. Och vi har varit inne på det här tidigare med något som heter North Node och South Node. Och North Node, det kan man säga ofta, var du ska kunna ha potential att gå din kraft. Så har du en North Node i jungfrun så betyder det inte att du är där, det betyder inte att du måste gå dit. Men det skulle kunna vara att du har möjlighet att gå in i någonting. Och det är någonting som ibland behöver mogna med åldern. Men när du vågar gå in här så kan du utveckla din fulla potential. Så det handlar mycket om norrfröde och jungfrun. Och har du din south node i jungfrun så kanske det här vardagsmat för dig. Det är bara, jag har rutiner, jag fixar det här lätt som helst. Och det kan ibland vara så att man ska ta och använda de kvaliteterna men gå in med i north node som ligger tvärs emot i zodiacen. Så det har jättestor skillnad på om man har north node och south node i de här olika
tecknena. Så att titta på om du har något av det här i det här tecknet, South eller North Node. Och som sagt, bli vän med tecknet och gärna studera det här tecknet lite. Är du väldigt intresserad av astrologi, studera tecknet noggrant. Det är så lätt att bara skapa en idé som förr i tiden slaveri och nu ja, men jungfrun är arbetsam och sen är man klar. Men det finns så mycket med alla tecken och då lär man sig också förstå andra människor. Och är det så att jag har kvalitet i mig själv som jag inte bemästrar, då kan det vara bra att ha kontakt med en person, arbetsmässigt, relationsmässigt eller vad ni är, som har det här. För då kan man sammanföra det här, få en balans. Så till exempel har man en person som inte är jordad, så kan det vara bra att vara runt en jungfru som hjälper dig att bli väldigt jordad och tvärtom. Så att det är väldigt, väldigt bra. Ur arbetssynpunkt skulle det vara fantastiskt att titta på såna här kartor. Också relationssynpunkt självklart. Och vi har tittat på våra kartor och vi kompletterar varandra väldigt bra i våra kartor. Ja, det är väl nog om det. Vi kommer ju ha också vi kommer ha ett veckans erbjudande. Kommer att stå i informationsfältet. Och vi kommer även fortsätta med det här fantastiska morgons erbjudande där man tittar på faktiskt bland annat solen i ditt tecken och månen och ascendenten. Och sen så kommer vi också ha ett event på torsdag, men allt kommer att stå i informationsfältet. Mm, precis, det står i informationsfältet. Yes. Så, ja. Kommentera, skriv, spännande. Sprid det här så mycket som möjligt så vi kan nå ut till mer människor. Vi har märkt, kan vi nå ut till någon där extra? Någon som får reda på det här? Igår gjorde vi en läsning för en person och direkt så skickade hon det här vidare till en annan person i hennes närhet. För hon kände det här och så ner med henne. Och då är det så att det kanske man tänker, men det kanske inte är så viktigt för den personen. Det kanske förändrar ens eget liv. För mig har det varit små sådana här saker som har förändrat mitt liv till det positiva. Och det kan också vara så att någon får reda på något sånt här. Så hjälp oss gärna att få ut det här på sättet och sprida det vidare. Så vi är jättetacksamma. Mm. Det är vi. Det är vi. Mycket tacksam. Ja. Ja, men vi nöjer oss åt idag. Så titta, alltså, bara kort sammanfattning. Titta på, om du vet hur din karta så ser ut, så titta på var ligger jungfrun i din zodiac på födelsekartan? Vilket hus ligger det i? Finns det planeter? Finns det aspekter? Om du kan kanske till och med tolka det. Så titta på var det ligger någonstans. Och om du inte vet någonting eller inte har din födelsekarta, så var medveten om att alla de här temana som jag har tagit upp i den här videon är lite extra framträdande just nu. Så kommunikation, skapa rutiner eller kanske skapa mindre rutiner. Så allt det här som har med jungfruns energi att göra lyser lite extra starkt just nu. Så titta om det är någonting som du kan kanske ha användning av. Det kan ju också vara så att i och med att man har den här energiboosten just nu, så kanske det kan hjälpa dig att kanske ta vissa kontakter med människor eller att faktiskt starta igång någonting inom det området eller att faktiskt ja, ta initiativ till någonting viktigt. Så, det, yes. Så jag önskar dig en helt fantastisk dag och vi ses snart igen. Hej då!